Det är inte bara lite, det är lite närmare. Kör du lite bakåt kommer du behöva små fyra kvar. Ja, det är lugnt. Nej, men det är fine. Det är fine. Det här är fine. Behind me, baby. Nice. Stå still, Anton. Health dropcast soon. AOE incoming. Det är nu nobbar bara. Nej, nu när du får tre. Var det där som hände precis den förra gången eller? Massa. Exakt. Det är när du får tre jag tåndar först. Health dropcast soon. AOE incoming. Health dropcast soon. AOE incoming. Danger, danger. Stack up fire. Health dropcast soon. AOE incoming. Ta han. Eller nej. Ta. Jag är ansvar. Chiffen, är du redo när jag kollar? Vi kan bubbla nu redan. Alltså, ta han för det. Och det är så mycket bättre nu. Jag hade lite mer tur med mina krits den här gången. Jag vill inte säga så. Eller? Nej. Jag ska ta den. Health dropcast soon. AOE incoming. Det är 20 gang vad det är. Då måste vi lasta tidigare. Vi kommer inte hela ha vi kommer inte ha hela lasten. Men det är 20, jag trodde det var 25. Spelet bara. Kajta. Jag tontar okej. Kolla vem, shift du nästa på mitt. Sen är jag. Ja, jag har inte. Okej, men då vet jag det är 20 riktigt kört. Då det kan vi lägga den där för ja, vi kan bela tidigare alltså. Jo, men typ första fjorden, ni såg hur lång delay det var. Det var 20% längre den här. Ni fick två breaks, eller tre breaks den här innan han gick in i fjorden. Den är för lärdig. Men ser vi att breaken är på, vet du, den där OEM Massacre är på timern som det var där. Innan 20, då måste vi vänta. Då får vi alla bara stoppa. Om vi ser att bossen är 24 och det är en QA de 4 sekunder, då kollar jag bara att stoppa det dess. Så får vi ta den först och sen hila upp oss. Jag tror om vi hade lastat lite tidigare så hade det gått bra. Jo, då hade vi faceat igenom innan den. Ja, innan Massacre kom då hade vi bara fått mortal. Vi provar bela på 30, om samma problem är det igen då får vi börja stoppa det bäst och hålla på. Nej, men det är beroende på vad som händer, alltså beroende om flygplan. Jo, men om vi sänder last upp 30% så kommer vi inte kunna stoppa det bäst, alltså han kommer dö. Men han kommer göra en massacre oavsett sen om han fängs han, eller kan han inte göra det? Nej, han ska, det är inte meningen att han ska göra den där så att man går in i sista. Nej, men jag menar, kan han använda massacre i... Inte han är en rage nu. Han kan inte. Nej, då hade han dött alla one-shot. 30% är en riktigt bra sweet spot faktiskt. För då får man upp sina 2 minuter i skolan som man lägger över. Ja, jag tänkte säga det. Det är riktigt king där, alltså man bara drr. Det är bara att köra whenever ni får 2 minuter då, egentligen. Bossen kommer ju vara... Ja, ish. Jag tror att han dör då också, för så vi fick ner på 5%. Ja, typ, ja. Jag tror han bara passivt dör. Ja, bara så. Så jag tror vi provar att inte stoppa DPS vad som än händer detta, tror jag. Vi bara sänder last 30% och sen tror vi även dör bara. Det är perfekt sådär med tankstacksen, alltså det blir så fucking easy om man bara blir befolkad och kan stacka.
Har han extra damage nu då? Nej. Så det spelar ingen roll när vi drar loss egentligen. Men man vill ju inte vara i sista fasen för länge. Nej, men det kommer, vi kommer ha BL helt enkelt. Jag BLar på 30. Om man defense så är det ju åsnäst över när vi inte blir hittade. Blir inte längre. Alla borde vara redo, tror jag. Okej, okay, bara du kan köra den, whatever. Se till när det är 700 miljoner tals. Se till när det är 29. Får vi hoppas att Willy är här då? Ja, men... Nej, men du sitter där, jag vet inte. Spelet, ni går till deras plots eller? Målet? Ja, charge in. Han charge in. Okay. He's charge up and ready. Är det du så som är bytt position? Nej, jag står sist. Jag är med och shreddar bakom det. Jag tror jag står och vill stå sist. Alltså, Zoo står där. Help dropcast soon. AOE incoming. Health dropcast soon. AOE incoming. Health dropcast soon. System failure nu. AOE incoming. Danger, danger. You're stuck. Health dropcast soon. Så där lastar de, sorry. AOE incoming. Heal everybody up. Health dropcast soon. Nice, där har vi det. Bra jobbat. Fucking shit is loot, hela fucking... Helvete vad den var så drog vi blå, let's fucking go. Yes sir, baby. Great job, ja, guys. Det där är skitbra för oss, för att det blir awesome. Den line upp perfekt, bara, BL och kombast. Hej, en jag har så mycket mindre threat of all. Du har inte den dancing room weapon threat. En 100 weeble. Hej. Jo, det är. Är det mitt första 100? Ja, det är det. Det är mitt första...